Jimmy, hej. Varför gav du en korv till Stefan när han avgick? Har du något husdjur? Ja, jag har husdjur. Jag har 2 stycken katter faktiskt. En som heter Sparris, det är en flicka. Och en som heter Sture och det är en pojke. Vad är din favoritgodis? Om jag måste välja en godis och ta med mig till en öde ö så är det Marabou mjölkchoklad. Varför gav du en korv till Stefan när han avgick? Jag tyckte det var en rolig present. Och just den här korven var inte så god, men den var lite rolig för den är väldigt, väldigt stark. Så om man äter den så får man väldigt ont i munnen och det sprutar ordentligt i näsan på dig. Så han fick också en bok som handlade om korv. Så det var väl egentligen boken som var den riktiga presenten och så fick han en korv till kan man säga. Varför vill du stoppa asylinvandring? Ja, men jag vill inte stoppa asylinvandring för att jag vill stoppa asylinvandring. Utan jag vill stoppa asylinvandring från länder som ligger väldigt långt bort. Därför att det är mycket bättre att hjälpa människor som befinner sig långt bort där de är. Därför att alla kan ju inte komma till Sverige. Det är väldigt långt att resa. Då är det bättre att vi hjälper människor på plats. Vad tycker du om NATO? Jag har inte tidigare velat att Sverige ska vara med i NATO. Men nu går ju Finland med i NATO och då måste Sverige också göra det tycker jag. Och sen har vi ju väldigt lite eget försvar här i Sverige. Vi har inte så många militärer här. Och då behöver vi få hjälp av andra länder och då är det NATO som kan hjälpa oss. Tror du att Ryssland vinner kriget? Tyvärr så kommer man nog att göra det. Fast i ett krig finns det ju väldigt inte så ofta någon som vinner. Utan i krig så förlorar faktiskt alla. Det var nog alla 5 frågor för.